Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am. Because I need to know. Oh, you say I am love when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. When I don't belong, oh, you say. Yes, I believe, oh, I believe what you say to me, oh, I believe. The only thing that matters now is everything you think of me. In you I have my worth. Taking all I have, and now I'm laying it at your feet. You have every failure gone, you have every victory. Oh, you say I am love when I can't feel a thing. Så vi har kommit in i fastan, förberedelsetiden för påsken som är vår största högtid i kyrkan. Idag handlar det om Jesu egen förberedelse. Där han först är ute i öknen utan mat och sen prövas för att se om han håller måttet. Just talet 40. Det är något som återkommer många gånger i Bibeln och som har en speciell betydelse. Det står för en lång tid eller mycket länge. Redan i Bibelns första bok så talas det om 40. Och det är i samband med Noa och arken
och det stora regnvädret. Det varade i 40 dagar och 40 nätter. Israels folk var på vandring i 40 år i öknen när de var på väg till sitt förlovade land från Egypten. Och idag så läser vi om att Jesus är i öknen i just 40 dagar. Och när han sedan har uppstått så finns han kvar på jorden här i 40 dagar innan han på Kristi himmelsfärdsdag lämnar oss. Också efter Bibelns tid så har 40 varit ett viktigt tal för kyrkan. Och till exempel den tid vi är nu inne i fastan, den är precis 40 dagar om man räknar bort söndagarna. Och som sagt, det står för en lång tid. Så när Jesus hade varit en lång tid i öknen, då ställs han inför tre frestelser. Tre, det är också ett sånt där viktigt och heligt tal som förekommer på många ställen. Både i Bibeln och i vår tro. Gud som fader, son och ande. Det är tre änglar som besöker Abraham. Och Petrus, han förnekar Jesus tre gånger på skärtorsdagen. Och när han sen får frågan om han älskar Jesus, när de möts efter uppståndelsen, så är det också tre frågor. Det är bara några exempel. Du kan säkert hitta fler om du tittar efter. Och i dagens text, där Jesus frestas, så uppmanas han först att göra stenar till bröd. Och som jag tänker så handlar den frestelsen om egoism. Om att göra saker för sin egen fördel. När Jesus sen uppmanas att kasta sig ut för tempelmuren för att änglarna ska ta emot honom, då handlar det mer om uppmärksamhet. Att vara speciell och gärna visa upp det. Den tredje frestelsen, den handlar om makt. Att ha makt över andra. Att visa sig betydelsefull och få bestämma över andra. Men Jesus, han motstår alla de här tre frestelserna. För det är inte hans sätt att leva. Och det är inte hans väg. Och jag tror att det inte bara Jesus som utsätts för frestelser och prövningar. Det gör vi nog alla lite grann på olika sätt. Och kanske just frestelserna som Jesus hade upplever vi också, fast på lite annat, med andra uttryck. Vi frestas att göra saker som vi kan ha fördel av. Och vi frestas att visa oss vara duktiga och speciella och dra nytta av det. Vi frestas också att få bestämma. Ha större inflytande än vad vi kanske egentligen skulle ha. Men kärlekens väg, den går inte till toppen och inte till stjärnglansen. Den går mot ett kors och mot förnedring och mot död. Men fel av mig lite grann. Den slutar inte där. Döden får inte sista ordet. Kärleken och livet, det segrar till slut. Men vi är inte där än. Vi har en lång väg att gå.
Idag står jag ganska långt ner i vår kyrka just för att visa på att vi har en lång väg fram att gå. Så får vi be. Herre, lär mig att motstå de frestelser som ställs i min väg. Ge mig styrka att gå den väg som du har stakat ut. Och låt mig följa dig på den vägen dit du går denna tid. Bär mig i din kärlek så att också jag kan få jubla när din fullhet blir uppenbar. Amen. Så får vi gå vidare i våra liv med Herrens välsignelse och beskydd. Med en himmelsk välsignelse välsignar oss Gud den allsmäktige, Fader, Sonen och den heliga Anden. Amen. Jag vill att du är med när det blir svårt, när vägen delar sig, då är vi två. En lång och ändlös väg sakta slingrat fram, och om jag kommer snett, viska du.